Ja, jag gav upp min väntan på att få se ormbunken blomma där nere och har istället tagit mig upp för att titta på solnedgången. Men solen har försvunnit för länge sedan. Fast nu har faktiskt fullmånen tagit över och visst är den väl vacker att titta på. Och bakom alla de här molnen så finns det säkert en hel del gnistrande stjärnor. Och nu ska ni faktiskt få träffa två riktiga stjärnor. Den ena är Robert Redford och den andra är Paul Newman. Vi ska raskt förflytta oss till 30-talets Chicago, mafiosernas och lyckosökarnas tillhåll. Vår näst sista programpunkt den här kvällen är succéfilmen Blåsningen.